Om jag skulle gå runt här i församlingen och fråga vad är kärlek för någonting, så skulle jag säkert få väldigt många olika svar. Nu vet vi att kärleken inte är samma som den kärleken som kan uppstå mellan två personer, som är också attraktion, förälskelse, utan kärleken förekommer i den första uppenbarelsen till människan när Gud förmedlar sig, där han begär kärlek. Att älska Herren, vår Gud, av allt vårt hjärta, av all vår själ, av all vår kropp, av allt vårt förstånd och vår nästa som oss själva. Alltså kärleken är nyckelordet. Och aposteln Paulus, han säger ju också, även om vi offrade allt i livet och lät oss bränna upp på bål och jag vet inte vad, så om vi inte har kärlek så är det ingenting. Alla offer är meningslösa utan kärleken. Så vad är då denna kärleken för någonting? För Jesus tar ju också upp detta som ett krav. Den som älskar mig måste hålla buden. Hålla buden. Det har alltså ingenting, och det förstår vi, med känslolivet att göra. Känslolivet är ju involverat när vi älskar en annan människa. Det är en självklarhet. Det är precis som Gud har lagt i det. Annars så skulle ingen vara intresserad av någon annan. Det skulle inte finnas några äktenskap. Det skulle inte bli några nya barn om inte känslolivet också fanns. Men här är det en helt annan sak. Kärleken alltså till Gud och till Jesus Kristus handlar om att hålla hans bud. Ingenting annat. Det finns de som man träffar på ibland som är väldigt känslosamma i sin religionsutövning. Som gråter när de ber, som har känslosvall. Och säger, när jag tänker på Gud så blir det så varmt inom mig och så. Och det betyder inte att den människan står närmare Gud. Tro inte detta. Du kan vara torr som ett knäckebröd, men stå närmare Gud än de som gråter och jag vet inte vad när de ber. Men de håller inte hans bud i allt. Det är själva kruxet. Att hålla hans bud. Att inte göra någonting som förnärmar Gud. Som inte råkar ut för Guds ogillande. Detta är att älska Gud. Även om du inte känner någonting. Jag blev ombedd för ganska många år sedan nu. För frågan kom inte tillbaka, för att jag svarade ganska tydligt på den frågan. Och det handlade om, skulle vi inte kunna ha yoga i vår församling och lära sig liksom att slappna av och vara mer i meditativ tillstånd i kyrkan. För det första, det finns avhandlingar på detta att yoga inte har någonting, inte går att sammankoppla med den kristna tron. Och förresten, jag sitter inte i nästan 2 timmar i kyrkan eller i vårt kapell här för att slappna av. Det är inte det handlar om. Jag kan vara spänd, jag vet inte som vad, för att jag har mycket att göra och har olika problem och sånt att göra. Men jag är där för att tillbe Herren, tillbe, tacka, lova, gottgöra och åkalla. Det är de sakerna jag är där i kyrkan att göra, oavsett om jag är avslappnad eller inte. Om det är det för att om jag går i kyrkan för att jag tycker jag ska slappna av och må gott, ja, det kan jag väl göra bättre hemma i mitt rum. Eller någon annanstans. Det är inte orsaken till varför vi är här. Om det kommer som ett extra plus liksom, okej. Men det är inte orsaken. Ibland finns det en stor förvirring om vad kristendomen är. För många är det teorier, för många är det ett bra sätt att leva och så. Men kristendomen handlar inte om det. Kristendomen är en person. Det är en person. Jesus Kristus från Nazaret. Att tro på honom. Att vilja som en, jag skulle vilja säga som en tvättsvamp dra in, som drar in vatten och så. Att vi försöker få allt mer av Kristuslivet in i oss. Ibland hör man vissa liksom väldigt initierade katoliker som talar om helgon som de har liksom särskild kärlek och relation till och så. Det är väldigt bra. Men en gång fick jag säga så här, du pratar bara om det här helgonet men inte ett ord om Jesus Kristus. Det är lite egendomligt för mig. Helgonen i all ära, men helgonen är till för att inspirera och de ska be för oss, för de har en uppgift från Gud att be för oss. Inspirera och be för oss. Men de kan inte komma istället för Jesus.
Inte ens Guds moder Maria i all sin härlighet och prakt kan göra det. Det är ingen och inget som kan stå istället för Jesus Kristus. Det är därför vi är kristna. De säger, ja men du pater Josef Maria är ju franciskan. Då måste ju Franciscus vara väldigt viktig för dig och försöka efterlikna honom så mycket som möjligt. Nej. Franciscus har grundat vår orden, jag. Och jag tillhör den, så att säga, gemenskapen som är franciskans. Men Franciscus själv skriver ju i sina skrifter, efterlikna inte mig, härma inte mig. För han var så medveten om detta, att vara kristen, det finns bara en modell i livet och det är Jesus Kristus. Och vi vet ju det, därför har Gud kommit ner till jorden för att visa oss ett mänskligt sätt att leva. Det mänskliga sättet att leva som Gud vill ha i oss. Och det att leva som Jesus Kristus, reagera som Jesus Kristus. Tackla saker och ting i livet som Jesus Kristus. Och det är så lätt, dessa enkla fyra evangelierna och apostlabreven som förklarar evangelierna. Det är så enkelt. Man behöver inte vara professor för att klara av detta. Det är så enkelt. Det är kanske så enkelt att vi inte begriper det. För många gånger vill människor bara komplicera saker och ting. Den helige Paulus, denna fantastiska gudsman, han skriver i dagens läsning, andra läsningen här, så säger han till de första kristna, håll Kristus helig i era liv. Håll honom helig i era hjärtan. Han säger en annan sak som jag tycker det är ett fantastiskt uttryck när han förklarar sitt liv och vad han lever för. Han säger, för mig är livet Kristus. Har ni funderat och mediterat över det någon gång? För mig är livet Kristus. Jag undrar hur många utav oss vågar säga någonting sådant. Och ändå är det det går ut på. För mig är livet Kristus. Ingenting annat. Lilla Therese, den heliga Therese av Jesusbarnet, som fick mig att bestämma mig för att gå i kloster när jag gick i sjuan. Jag fick låna en bok, hennes självbiografiska skrifter. Och det var en fras som var som ett, det var som ett knytnävslag för mig. Och det var när hon skriver, jag har aldrig nekat Gud någonting. Wow! Att kunna säga någonting sådant. Jag har aldrig nekat Gud någonting. Det finns massor med de som tror sig vara kristna som säger, jo då, jag tror på Gud, jag tror på det som kyrkan lär i regel nästan allt och så. Men det finns vissa saker som är mina. Kyrkan och Gud ska inte lägga sig i dem. Och det gäller oftast pengar och sexualitet. Man vill vara kristen, men det där är undantaget. Det är min personliga sfär och jag gör vad jag vill. Med mina pengar och vad jag gör i sängkammaren. Och då har man så att säga gått ut för att Jesus säger tydligt och klart. Den som vill tillhöra Gud, den som älskar Gud, den följer mina bud. Den gör så som jag säger. Annars så, bye bye. Det är vad som gäller. Det är vad som gäller. Ingenting annat, och det står var och en fritt att välja. Men om jag säger, utan Gud kan jag inte leva, då måste jag försöka komma in i den fåran av helgonen. Inte att leva exakt som de levde eller göra vad de gjorde, utan var och en har ju sin egen väg. Men däremot, denna principen, denna levnadsvisdomen skulle jag vilja säga, som aposteln Paulus ger uttryck för i hela kyrkans namn. För mig är livet Kristus. Jag kan inte komma undan det. Och mitt liv i alla dess sfärer, tankar, ord och gärningar som vi talar om i början av mässan, måste inneslutas av detta. Må den heliga ande uppfylla oss alla. Vi går snart nu mot pingsten, kyrkans födelsedag. Maria bad för apostlarna och med apostlarna för att den heliga ande verkligen skulle fullgöra allt det som de var kallade till, att leva ett Kristusliv. Må hon be också för oss tillsammans med apostlarna och alla de heliga
att vi inte blir tomrum bara, eller fyllda med sådant som Gud inte vill vi ska vara fyllda av, utan just av Kristus liv. En längtan efter att vara hans vän varje dag, varje stund, varje ögonblick. Så att vi i triumf ska kunna säga det när vi avslutar vårt liv: för mig är livet Kristus. Amen.